Tjo på er på Facebook. Nej, Facebook, vad säger jag? Den här går ju till Manges vlogg. Hålinen. Är det dags nu? Köpt lite mer prylar som har kommit idag. Jag har köpt två Wii-spel också. En är Guitar Hero 3. Och sen så är det Golf. Tiger Woods, jag tror det är 2010. Man kan köra lite med Wii Motion Plus-kontrollen. Sen så har jag beställt lite som har kommit nu då. Då är det Dying Light. Fan, det här beställde jag när det skulle komma, men det vart uppskjutet. Så då, ja, struntade jag i det. Men som sagt, kört det. Eller köpt det. Så det blir spännande. Sen har jag köpt den här. Far Cry 4. Verkar också jäkligt bra. Far Cry 4 var tokbillig dessutom. Så. Och så har vi köpt tvåan på den här. Del 2 av 3. Jumboboxar, det är nummer... Nej, hur fan. Står det vilka säsonger det är på den här då? Jag vet inte, jag håller på att kolla. Men det ska nog vara... Ja. Nej. Ja, jag tror det ska vara säsong 6-10. Eller något sånt där. Så det är... 80 timmar här också, vet du. Börja kolla slut på den andra. Jag vet inte om jag gjorde en håll när den kom. Men ja. Tog fast i skilda världar, som sagt. Och ja. Det var en liten kort vlogg. Det. Ja. Trevligt, trevligt. Imorgon kanske det kommer en polare. Annars i övermorgon så kommer farsan hälsa på. Se vad som händer då. Ja. Ut och åka lite bil. Nej. Men Grisman gillar att åka bil, så att blir det intressant då. Ja. Kanske det blir att farsan får smaka på lite pizza eller kebab från Lindas. Tips om det. Reväsby. Bra shit. Man äter där liksom. Mycket bra. Bra priser. Mycket bra. Bra för plånbok och mage. Nuts. Ja. Ni får det så fint så länge. Och just det. Ja. Det blir giveaway. Jag har inte hunnit fundera på när det ska bli än. Men det kommer att bli en giveaway. Lite framåt. Så att. Det är bara att tipsa på. Mer folk gillar det här. Ja. Det var väl allt jag hade nu. Och ja, det har kommit lite mer folk som likar kanalen. Så det är ju schysst. Och kom gärna på idéer. Som jag kan göra. Som sagt. Och det är sällan jag åker in till Stockholm stad, men lovar det kommer att bli klipp. Jag åker in dit någon dag med frugan eller någon, vandrar runt och går vill, så i alla fall det rullar som det brukar bli då. Annars får jag hänga på japanerna, gamla stan, går vill så där, går med dem, har en kamera med sig. Nära. Men det får det fint så länge, så hörs vi. Ha det gött. Peace out. Tjo. Ta hand om er.